Årets profil, Cassandra Hallberg. Med evenemanget Nattloppet har Cassandra skapat ett attraktivt och välbesökt arrangemang i Laholm. Dessutom arbetar hon mycket med ungas psykiska hälsa. Att inte bara vänta på att någon annan fixar ett attraktivt arrangemang, utan att istället själv ta tag i att något händer, gör Cassandra till en förebild, inte minst för andra unga. Laila Adel, lokal sångfågel som stått på scen många år nu. Men under 2017 fick hon ett större genombrott då hon bland annat var med i Thomas Ledins show och dessutom gjorde debut i Allsång på Skansen med densamma. Hon nominerades också till två olika priskategorier vid Indie Music Channel Awards i Los Angeles samt en till Hollywood Music in Media Awards. Hon sätter sig själv på kartan och sätter därmed också Laholm på kartan. Lars-Göran Persson. En engagerad och drivande bank-vd som ser till att banken även tar en aktiv roll för samhället och kommunens utveckling. Under 2017 delade banken ut betydande bidrag till föreningslivet vilket gynnat invånare och inte minst ungdomar. Dessutom genomfördes en större konsert på torget i Laholm. Lars-Göran Persson har givetvis en styrelse och bankanställda som bidrar till både beslut och arbete, men hans engagemang och positiva ledarskap är en förebild.